Petra Palmje Lindvall heter jag och jag jobbar professionellt som styrelseordförande i olika företag. Jag vill jättegärna lyfta fram kompetenta, kunniga, vassa kvinnor i styrelsesammanhang. Och som en del i det så hjälper jag att spela in den här typen av intervju för att komplettera med ett CV som man kanske får till sig i normala fall. Så att man får lite mer känsla för vem personen är. Idag har jag med mig Malin Lilton. Hej Malin! Hej! Allt bra med dig? Allt är jättebra. Snart är det jul också. Ja, härligt. Mm. Jag tänkte att vi skulle få lära känna dig lite grann utifrån det här. Om man nu är nyfiken på dig som styrelsekollega eller styrelsekandidat då. Och då tänker jag så här att om du först skulle börja att beskriva ett område som du är riktigt, riktigt vass på och varför. Vad är då det? Då skulle jag vilja börja med att säga affärsutveckling. Det brinner jag för. Jag ser möjligheter, jag driver utvecklingen framåt. Jag har både drivit eget bolag i många år och är tillsatt extern vd på ett och märker att det ligger i blodet. Sen strategiarbetet brinner jag för, tycker jag är extremt spännande. Och omställningsprocedurer för bolag. Mm. Härligt. Och om du och jag skulle jobba en och samma styrelse och jag skulle få det till styrelsekollega. Om du med 2-3 meningar skulle beskriva, vem får jag som kollega i dig? Jo, det är som ett litet kinderägg. Det är en empatisk person med glimten i ögat. Det är en person med hög integritet men som också är väldigt engagerad. Mm. Det låter ju fantastiskt. En sån kollega vill man ju jättegärna ha, tänker jag. Och det här med att jobba tillsammans och jobba i ett sammanhang, i ett företag och där företaget har sin kultur och sina värderingar, så är det ju viktigt att förstå dina värderingar. Om du skulle plocka fram den absolut viktigaste värdering eller värdeordet som du har och varför, vilket skulle det då vara? Mm. Då skulle jag vilja säga innovation. Det tycker jag väldigt mycket om, både ordet och det här med det nytänk, tekniska nyheter, nya idéer, allt det där som gör som man kan få vända upp och ner i styrelserum som där det verkligen brukar hända saker. Mm. Härligt. Mm. Och det tänker jag, det är ju viktigt för alla bolag för att ta sig in och vara relevanta i framtiden. Så att det är ju superbra att ha med sig det in med dig i styrelserummet då. För att vi ska bilda oss en uppfattning om ungefär vilka typer av bolagssammanhang skulle du vilja verka i? Mm. Jag skulle vilja säga små och medelstora bolag har jag mest erfarenhet utav. Och det är kanske mest inom fastighet, service, detaljhandeln, det vill säga mot konsumenter, även entreprenörsbolag och startups som jag har gjort själv. Mm. Det är ju en ganska bred palett tänker jag. Mm. Nu har vi fått en liten uppfattning var, liksom, var någonstans du vill verka i. Och då tänker jag så här att vi summerar det där med att här har vi en person som är nyfiken, vill ha förändring, kan driva och leda förändring och där innovation är viktigt och har en lång och gedigen erfarenhet både som egen men också i andra sammanhang. Är det ungefär rätt summerat? Ja, spot on ska jag vilja säga. Ja, härligt. Men Malin, då önskar jag dig lycka till och hoppas verkligen att det finns några valberedningar, ägare som vill ha dig som styrelsekollega. Lycka till! Tack så mycket!